Ja, Joel, vad gör du? Här är då Joels champignons specialen. Smakar ungefär som champignonerna nere i Bologna. I södra Italien, om jag inte missminner mig. Jag har varit där en del på vinkurser och så vidare. Nej, vad kan man säga annars? Det är måndag kväll, jag och Fylde King. Vi har varit och haft ett tufft pass på Gullmarsvallen. Och då får man gotta till sig med en pasta à la Fylde King. Innan Filip och Fredrik startar här vid 10-snåret. Så att, nej, det kan vara gött att inte bara köra korv med bröd och... Fan, det ser lite mycket ut som en soppa att äta. Men den smakar som en... Ja... Vad tycker du om min skärstil då? Jag finner inga ord. Det är vitlök detta då, för den som inte har förstått det. Och härmed var första programmet av Joel och Fylde King matprogram avslutat. Tack och hej! Hej hej!